Jag ska testa världens svåraste beanhopp. Så man kommer här och så hoppar man så här. Och sen så ska man landa där, ser ni? Där, man ska... Den här rackaren kommer garanterat klara. Titta på den. Det känns lite långsam. Eller? Nej. Titta på den här rackaren! Åh, jävlar det! Den kan köra snabbt. Ja! Åh! Det kommer inte gå! Det kommer inte gå! Fan! Säger ni nu då? Nu måste det gå! Det är för långt! Nej! Åh! Oh, ja! Oh my god! Oh my god! Nej! Nej! Det är perfekt! Det är perfekt! Ja! Ja, ja! Oh my god! Åh! Oh. Åh! Oh. Ja! Där satt den! Elegant! Åh! Oh. Första försöket! Slå det ner!